Då ska vi titta på sannolikheten. Hur stor är sannolikheten att man slår en etta? Och då tittar vi på hur vi räknar sannolikheten. Sannolikheten för någonting, det är detsamma som antal gynnsamma. Utfall. Delat med antal möjliga utfall. Så sannolikheten för att få en etta, det är då ett sätt jag kan slå en etta, eftersom det finns bara en sida av de här sidorna i tärningen som är en etta, eller som har ett ögon. Och det finns 6 stycken olika sidor på tärningen, så sannolikheten är 1/6. Så där har vi svaret då.